God morgon. Väskan är packad och jag har bara jackan att ta på mig. Sen så ska vi dra och så vi lämnar det här hotellet. Och nu så slipper vi nog regnet. Lite regn på förmiddagen här nu, men inget regn söderut. Så långt det går att kolla på YR i alla fall. Så delmål 1 nu, det är egentligen bara att hoppa upp på hojen, plöja typ 25 mil till Katowice. Och då har vi inte långt kvar till gränsen till Slovakien. Så jag hade tänkt att åka första då till Katowice. Och så där typ äta lunch eller någonting. Sätta mig på någon restaurang. Kolla karta lite så här, och planera nästa steg. Och om jag ska dra ner mot Kroatien-sidan. Eller om jag ska dra mot Rumänien-sidan. Så det är egentligen det jag har funderat på idag. Men vi syns när vi är på hojen och vi har kommit iväg. Ja, dags att rulla. Jätteschysst hotell där. Superfräscht. Kolla, hojen är dyngsur. Har regnat så in i bomben. Och det är supermulet här borta, men vi ska åka åt andra hållet så vi ska slippa det. Inne på apoteket här och köpt salva till rövhålet. Jag vaknade i morse med något jag hade känt. Det blödde ifrån rövhål. Och jag undrar vad som hänt. Skämt åsido. 2,5 timme till Katowice nu om vi inte stannar. Och nu börjar det regna på mig här. Så allt är fastlåst. Allt är stängt. Ingenting i fickorna. Så halv tank typ. Vi lagar om att köra upp en halv tank och ta en bensträckare sen. Den här hojen rymmer 19 liter. Tar jag på full tank. Och detta är första Africa Twin som kommer av nya generationen. Men typ 2017 eller 2018 så kom ju Adventure Sport modellen. Det är typ samma hoj. Det är att Adventure Sporten har jag vet inte om fjädringen kanske är lite mer anpassad för lite tyngre offroad-körning. Men den har framförallt större tank. Jag tror tanken är på 25 liter eller något sånt där. Och det är både på gott och ont. Min är på 19 liter och det blir ju ändå typ 19 kilo högst uppe på tankarna. Jag vet faktiskt inte om jag hade velat haft 25 kilo vikt här uppe. Och jag har typ en räckvidd på, om jag inte kör motorväg så kommer jag utan problem 40 mil utan att behöva tanka. Om man kör på mindre vägar. Och kör man motorväg så suger den ju i sig en del soppa såklart. Men det är alltid den här tryggheten man vill ha. Att det hade varit gött att kunna köra 40 mil utan att tanka och ändå ha kanske typ 10 liter bensin kvar. För 40 mil är ju i alla fall för mig absolut max. Det går inte att köra mer än 40 mil utan att stanna och ta en paus. Men då är man ju inne på ångerna och kör sen. Och jag kan köra kanske mellan 25 och 30 mil. Sen så behöver jag börja fundera på vart jag ska tanka någonstans.
kan ju aldrig lita på att man kommer hitta en mack liksom, så man vill alltid ha marginal. Dags att tanka upp ettan. Avverkat lite mil nu i alla fall. Det är 12 mil kvar till Katowice. Jag tror jag hade 25. Så vi ser vad fan är macken då. Jag vill ha gasolina. Gott att sträcka på benen lite. 14 liter. 14,21 liter. 104 slotti. 7 slotti. 7,34 slotti per liter. Det får bli en bensträckare och lunch lite längre fram, för det går bra att köra nu. Vädret är fint. Det är schysst motorväg och vi avverkar mil fort här, så vi kan bara hålla på medan det går fint. Average fuel consumption 5,6 liter per 100 kilometer. Så 0,56. Men då har vi bara kört motorväg i stort sett. Jag har inte glömt något nu. Nej. Så jävla ont i röven. Jag har inte fått Iron Button. När jag åkte förra året, så de första veckan var fruktansvärd. Efter bara andra dagen på hojen så började jag fundera på om fan är det ens utförbart att köra den här resan som jag gjorde. Men efter typ en vecka där omkring så bara försvann det helt. Alltså verkligen helt. Du kunde köra 50-60 mil om dagen utan att få ont i arslet. Och nu får jag ont i arslet. Bara kör typ 2 mil så får jag ont i röven. Men man vänjer sig sen. Och bara kollat på kartan lite. Jag vet inte riktigt vart jag ska åka. Jag slog in en punkt i Slovakien i alla fall. Och fick upp en rutt på Google Map. Och den går genom Tjeckien. För att jag är jävligt nära Tjeckien. Så det var snabbaste vägen. Så jag tänkte, vad fan jag åker. Jag har inte varit i Tjeckien. Så vi åker, så får vi se var vi hamnar. Så får vi se. Jag har inte bokat något boende eller någonting, utan klockan är ju bara 21. Så vi rullar på en sväng. Jag tror jag har hittat en liten småväg på kartan här som ska ta mig in i både Tjeckien och Slovakien. Men vi får se. Man vet aldrig vad som händer när man knappar på den där GPSen. Det är nog inte långt kvar till Tjeckien nu i alla fall. Och det är bara typ, om man tänker kartan, högra hörnet på Tjeckien jag kommer åka igenom. Men jag vet inte, jag kanske stannar där i natt. Då kan jag spätta igenom hela Slovakien imorgon. Och sen är jag i Ungern. Då kan jag koppla av lite. Då känns det som att man har kommit någon vart. Slovakien är ju jättefint att köra i.
Framförallt om man gillar typ slott. Jag har aldrig sett så mycket slott som i Slovakien. Jag åkte igenom där. Men målet från början har ju bara varit att ta sig ut ifrån Polen så fort som möjligt. Så jag tror jag har varit typ 6 gånger i Polen, kört igenom Polen, korsat hela landet säkert 4 gånger eller något redan. Så åh jävlar. Han hade shit, han kommer fastna då. Två plötta soppa kvar, kanske lika bra att tanka upp när vi har chansen. Så nytankad och så tog jag ut lite kontanter. Jag försökte få tag i euro fan under hela tiden jag har varit i Polen, men alla automater har bara varit slotty och den här resan var ju inte förberedd någonting så jag kunde inte fixa det hemma i Sverige. Jag bara klädde på mig och så bara packade en väska och åkte. Så inga kontanter och jag har inget grönt kort. Men jag tog ut lite slotty nu i alla fall. Det är bättre än inget. Så ber man snällt så går det säkert betala med slotty i Slovakien också. Man brukar få lite sådär fripass när man är turist. Man tänker den efterblivna där, det är synd om han har bara slått i och han fattar ju inte bättre. Så vi hjälper han. Det står 1 timme 26 minuter på min GPS och det är en destination, en byhåla typ. Bara någon random byhåla en liten bit in i Slovakien. Och innan dess så går rutten genom Slovenien, genom Tjeckien. Så jag måste vara i Tjeckien när som helst. Kanske här för mig. Nej. Men det är nog inte långt kvar eller? Fina vägar i alla fall. Det har varit riktigt nice att glida omkring på de här vägarna senaste timmen typ. Inte mycket trafik. Jag vet inte om ni ser så långt i GoPro, men i fjärran där borta är det ju mega bergskedjor. Och det är ju bergskedjan i Slovakien i alla fall, så det är inte långt kvar. Har du sett mig? Ja då. Och nej, nu kommer regnet också. Varför? Det skulle ju vara fint, men vädret kan ju ändra sig med. Nu är vi i Tjeckien.
En helt nedlagd gränskontroll. För där ser vi hittar någon mack eller någon restaurangställe eller något att stanna på och studera kartan, äta någonting. Och det är ett nytt land för mig. Jag har aldrig varit. Shit vad fint det var här, kolla vilken utsikt. Jävla piss att det börjar regna. Bara jag måste stanna och plocka av mig kamera och grejer. Helt och fantastisk utsikt alltså. Tror sig fram här. Sen jag kom in i Slovakien har jag inte sett en enda bensinstation eller någonting där man kan stanna under tak. Jag behöver stanna och studera kartan lite och vila lite och fundera på vad fan jag ska ta vägen någonstans. Asfalten är i alla fall helt annorlunda i Tjeckien. Jag tror fan det är betong. Bara så här skidorter och grejer här högt upp i bergen tror jag. Och kallt som fasen blir det. Här har vi chansen. Bensinstation. Jag måste stanna där och kolla gatan. Hur fan man kommer av där. Det är nog fan gränsen till Slovakien här nu eller? Eller är det det? Ja för fan. Här är Slovakien. Slovenko. Ja fan 2 länder på en dag då. Tjeckien och Slovakien. Jag bara se om det finns någonstans jag kan stanna och kolla kartan och vädret lite. Jag har inte kört förbi en enda mack. Ingenting. Undrar om det är någon restaurang här. Jag är hungrig med som fan. Får cruise omkring här och kika lite. Hello, I am a tourist. I have no cash. I have Polish zloty and minuten automatkort. Här får man inte stanna, men det tänker jag fan göra ändå. Jag behöver lite tak. Ja, fan, jag trodde aldrig jag skulle hamna här. Kolla på kartan här får ni se. Jag vet inte om ni ser någonting. Jag kom ju ifrån mitten i Polen här, Lodz. Och så åkte jag igenom Slovakien här. Det är ändå en rätt bra bit i Slovakien jag har kört. Men inte en enda bensinstation, inte ett enda restaurang, ingenting. Och nu har vi superfina motorcykelvägar här i hela Slovakien. Men vad fan så jag bor någonstans och vad ska jag äta? Det ska jag ta reda på nu så hörs vi om en stund. Ja, så här är läget. Jag har ingen mobiltäckning. Det finns kanske inte 5G här vid. Så jag kan inte
kolla vad fan jag ska. Men om jag bara fortsätter på den här vägen så kommer jag till någon jävla byhåla här. Och här finns ett Lidl. Så då kan det inte vara ett jättelitet ställe. Så får vi hoppas att det är schyssta. Så vi fortsätter bara på vägen här. Så får vi se vart vi kommer. Du vet, här är ju MC-åkarnas mecka här neråt. Fy fan. Vad fint. Ja. Ja, nu vet jag inte om jag filmar detta 2 gånger, för jag vet inte hur jag hade det med kameran. Men jag har hittat till civilisation här nu i alla fall. Massa butiker. Jag ska vi inte gå in. Så ska vi hitta någonstans och äta. I alla fall. Och vi ska inte åka och stressa de här som nu kör här nu. Kör om lite vackert sådär, inga. Inte sport. Ja, vi ska nog inte lämna den här stan. I alla fall tror jag fan inte vi ska. Det kan nog vara dumt. För det är ingen fan som vet när vi stöter på civilisation igen nästa gång. Får man smita före i Slovakien? I don't know. Jag fan åkte jag in här för i centrum. Därför jag ville hitta någonstans jag kunde äta lite. Här har vi ett hotell i alla fall. Jag har inte kollat vad det kostar. 17 euro står det på en skylt uppe. Det ser så här asunkigt ut. Jag vet inte vad fan jag ska göra.
Så han har precis fått in lite käk och sen så har jag hittat ett boende 14 minuter bort. Mitt ute i ingenstans ser det ut som på kartan. Så vi får se var vi hamnar. Ja, det var faktiskt en av de godaste pizzorna jag har käkat. Men det kan vara att jag var så jävla hungrig med. Men den var faktiskt jävligt god. — 14 minuter till boendet, så blir det spännande att se vad det är för något. Säkert jättebra. Tack, vad fint det måste vara här på vintern. Och här någonstans ska det vara, eller? Jag är säkert hemma hos någon. Eller något. Se. Do you know hotel? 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 Hostel?
Can you... Hotel Severka. No. Dole? Ja. Po německy hovoríš? I only speak English. Půjdeš dole, taká veveríčka tam je. Veverka. So it's down there. Ano, dole. A vľavo. Vľavo. A dohora. Stále rovno. Okay, so it's not here. Nie. Hore nie. Ne. Okay. Dole, taká veveríčka tam je. Veveríčka. A potom vľavo. Pôjdeš dole a vľavo. Doľava. A dohora. Stále. Okay. Thank you. To ťa navedie na to. What? Navigačku na GPS-ko. Yes, I have GPS. No. Tu, okej. Tu. Zakopčie. Tu Majer, nie, okej, nie, na tým. Tu dole. Tu. Kovovýroba, okej. Tu. Obecný Zákopčie. A tu vľavo, tu. Tu a tu. okej. Tu. Kaplnka Hrošovci, tu. Ale okej, po ceste. Tarabovci, klubovňa Zbrojnica. Kaplnka Panny Marie. No, to není. Tenisový kurz, Hotel Severka. Ja. No. Thank you. Ja. Ja, jag var ju inte rätt för 5 öre. Men här såg ni ett tydligt exempel. 2 stycken som inte förstår varandra ett enda ord. Han förstår inte ett enda ord engelska. Jag förstår inte ett ord vad han säger. Men när folk märker att man är turist och folk är trevliga. Och han hjälpte mig att hitta till hotellet. Jag kopierade bara adressen jag fick ifrån booking.com direkt in liksom. Men ändå hamnade jag hos honom av alla ställen liksom. Helt otroligt. En sån här grej när man är i typ Kroatien, Bosnien, Serbien och där du inte har internet liksom, utan du måste boka adressen, eller du behöver helst boka boende i förväg så du har en destination att åka till, för man kan ju inte använda surfen där så länge man inte köper ett e-sim eller ett annat simkort, och min mobil stödjer inte e-sim och så vidare, men då får du en adress och det är ju liksom typ bokstäver och sånt som inte finns ju inte med i vårt alfabet. Det är likadant typ i Ryssland och sånt här. Och då ska du försöka slå in den adressen i din vanliga sån GPS liksom, och lycka till att hitta den. Och så försöker man kopiera eller få ut koordinaterna och skriva in, och så det, ja fan, du vet, det blir aldrig rätt helsike att hitta
när man inte har internet och Google Maps. Och så var det i Bosnien och Serbien vart jag än skulle. Du vet, du sökte slå in en adress i GPSen så får du bara massa föreslagna och du har inte rätt bokstäver. Då måste du ändra tangentbord layout till ett annat språk och superkrångligt. Så jag vet inte om jag ska köpa ett kontantkort och byta i telefonen när jag åker in i typ Montenegro eller något sånt där. Jag eldas det med blöt ved. Det känns lång väg. För jag har sett skräckfilmer som börjar så här på sådana här vägar. Kolla, det låg ett hotell uppe i här. Helt otroligt. Det ser jättefint ut. Det ser stängt ut. Det är säkert fullbokat hela vintersäsongen. Så tror de bara nu, fan det är ju någon jävel som har bokat fel. Kolla vad fint det var här. Sattarna jävla fint, vet du. Ja, jag ska gå och checka in. Hotell, relax, sport och restaurang. Relax blir det, men det blir ingen sport. Det kan jag ju lova. Det var rätt place i alla fall. Hon kan inte ett enda ord engelska, men det fungerar med tumme upp. Tumme upp är universellt språk. Jag fick köra upp och parkera på baksidorna. Ja, så ser det ut. $370 kronor. Ett badrum. Dock ingen toalett. Men det finns här ute. Allt vad behöver i alla fall. Så det är bara sova och sen åka. Imorgon så tar vi sikte på Ungern i alla fall. Är planen för nu. Men det kan ju vara en annan plan imorgon. Det vet man aldrig. Men nu är jag helt färdig. Nu ska jag duscha. Sen kommer jag sova som en klubbad säl. Och ja, jag ska inte dra ut på det här mer. Tack för att ni har kollat, så syns vi i nästa avsnitt igen. Hej då! Jag trodde jag höll på att bli knäpp först, men de ropar ut något meddelande i högt. Det sitter högtalare på, där ser ni på den stolpen där. Över hela området. Jag tänkte, vad fan är det jag hör? För det är högt också, för jag hör det genom musiken och spelar och genom mina hörselproppar. Undrar vad det är för något. Jag förstår ju inte ett ord liksom. Aldrig varit med om innan. Då bönutrop har jag ju varit med om att ropa ut så, men detta var inget bönutrop. Jag kör som i en tunnel av träd. Kom 2 sportmotorcyklar här och kör om med något så in i helvete. Detta är nog en populär åka fort på motorcykelväg. Så jag tror fin asfalt också. Vi får väl ta en liten sightseeing och gå ner och kolla på den där vattenpölen som ligger där nere som så himla fin. Känns som vilken strandpromenad som helst typ i Spanien, fast att vi är mitt i Ungern med en stor sjö.
Här blir så rätt över och bara gå. Det är bra att jag får röra på mig lite. Så, här är vattnet. Bevis på att jag har varit här. Det är helt grumligt, äckligt. Jag är ingen badare av mig. Jenny sa att om du inte hoppar i och badar så är du efterbliven. Är du ändå där, men jag vet inte om jag vill bada så. I don't think so. Långt in i skogarna, någonstans i Haboland, bor det en vik